Nej, vi är på det liksom är inte alla tre en liksom fin fas I förhåll till att man inte har gjort så mycket ändå, tänker jag då. Ja. Är en fin ting då vill liksom de har mötes nu och prata om det och så finna den infallsvinkeln. Det som är det speciellt nu är att vi är tre stycken och att det är ju tre självständiga spår som då blir satt samman. Och det tänker jag kanske lite av grejen också att det visar de olika möjligheterna som ligger där. Jag känner bara en sån otroligt stor glädje till att starta på detta sån ordentligt och veta att jag har dere två här, det är fantastiskt. Helt enig. 1 2 3. Allt kan ske. Vi gläder oss. Ja. Eller jag snackar på mig nå alla. Jag gläder mig alltid att komma dit. Ja. Det måste jag säga, det blir fint det. Klipp.